Sankt Görans sjukhus akutmottagning tar emot 75 000 patienter per år. Men egentligen är den dimensionerad för hälften. Samtidigt blir befolkningen i Stockholms län allt äldre och till 2020 väntas länet ha fått ytterligare 350 000 invånare. Jämfört med 2010 är det en befolkningsökning med 17%. Som en del av Stockholms läns landstings satsning på hälso- och sjukvården på 28 miljarder kronor bygger nu Lokum om akutmottagningen på Sankt Görans sjukhus. Den nya akutmottagningen kommer att byggas samtidigt som dagens akutmottagning är i full drift under hela byggtiden. För att kunna planera så mycket som möjligt i tidigt skede så valde vi att handla upp en entreprenör i samverkan. Då kan vi ta del av deras kompetens och på så vis planera för bästa möjliga genomförande. Vi började med att tillsammans med vården och entreprenören ta fram en målformulering så att vi alla har en gemensam bild av vad vi vill åstadkomma redan från dag ett. I och med att vi får en ny akutmottagning så kommer vi att arbeta kring två centrala diskar. En för medicinakuten och en för kirurg- och ortopedakuten. Det kommer innebära att vi kommer att kunna ta hand om patienterna på ett mer optimalt sätt. Det kommer också att ge oss medarbetare bättre arbetsmiljö och ett bättre inomhusklimat. De stora fördelarna för verksamheten att flytta in på den nya akutmottagningen kommer vara att de är anpassade efter det arbetssätt som vi har redan idag. Men nu är lokalerna byggda för att understödja arbetssättet. Och det kommer innebära lättnader för personalen, men framförallt för patienterna. Vi kommer att få fler övervakningsplatser och bedömningsrum där patienterna kan tas om hand istället för att vi ska behöva ta hand om dem i korridorer och i allmänna utrymmen. Vi kommer också att få fler och större akutrum. I projektet använder vi oss av BIM, en sorts intelligenta tredimensionella ritningar. Det gör vi för att minska fel och krockar i produktion för att ta fram bättre kalkyler, vilket i förlängningen kan ge oss kostnadsbesparingar. Om vi tittar på den visuella modellen som har tagits fram under projekteringsskedet så är tanken att man ska få en känsla över hur projektet flyter fram från början till dess att vi har en färdig produkt. Jag tycker att samarbetet med Lokum har fungerat väldigt väl under hela processen, ända från dag ett egentligen. Vi har fått vara med från verksamheten i framtagandet av ritningarna. Vi känner oss nöjda. Vi ser fram emot att få flytta in i de nya lokalerna som är anpassade efter vårt arbetssätt som vi har redan idag.